Ja, nu börjar det närma sig slutet. Det har varit en ganska jobbig process med alltså, fysisk ansträngning. Det är stor vägg, upp och ner på steg, upp och ner på ställning. Skynda på lite för att regn är på väg. Starka färger i ett måste. Ja, alltså den, jag vill ju att den, alltså det kan vara inte alla som tycker stark färg är positiv. Men de flesta som kommer förbi tittar på vägen lägger ju ett smile. Så det, någonting som har med det att göra, jag har inte bestämt titel än. Jag tror det kommer vara väldigt mixade känslor. Söder är ju, antingen så är det ghetto-grabbar eller så är det gamlingar liksom. Så att hälften kommer nog gilla det, hälften kommer nog inte gilla det liksom. Jag har följt det varje dag. Det har varit riktigt kul att se, alltså riktigt spännande att följa hur han har följt upp linjerna och följt upp allting. Så att det var en spännande målning, riktigt spännande målning. Det känns riktigt grymt alltså. Den är riktigt snygg också, riktigt häftigt. Så det är roliga färger och jag tycker det behövs. Speciellt på en sån här liten bakgata som här. Som fastighetsskötare så bör man ju kokt när de har satt sina taggar och sånt överallt här. För det kostar ju en jävla massa pengar på väg igen. Du går in och bara gör tar på någon annans egendom och gör någonting. Det är det som då rättar mig. Om jag gör någon jävla tagg där bara så där, det ser för jävligt ut. Men man måste ju dela på det där, men det ska ju likna något. Detta är ju jävla häftigt sånt ju. Det är inte fel att man piffar åt det där, för det är mycket grått, brunt och hela den här, alltså lite färg i vår omgivning, inte helt fel. Det är nya tider. Förr skulle det vara rent och snyggt och fint, men detta är också rent och snyggt och fint att göra lite färg på det. Så att, ja, det är nog en generationsfråga. Svin nice. Asbra. Mycket roligare att se det här än en tråkig jävla vägg. Finns det folk som kastar negativa kommentarer om det här? Ja, jag vet. Då är de bara jävligt tråkiga människor, skulle jag säga. Alltså. Jag kan tänka mig att det finns ganska griniga folk, men alltså det här är de säger att det är klotter, men det är fan inte det. Det här är konst i högsta grad, alltså. Det är tvärtvis, alltså. Mer färg åt folket, 100%. Ja, jag gillar det. Jag gillar det, för det lyfter hela alltid. Och det är riktigt snyggt också. Jag har varit i Harlem och jag har varit i Miami och det är också sitta, så det är, jag älskar sådant. Det är så tråkiga fasader annars. Detta här piggar upp det. Ja, det gör det verkligen. Jag älskar sånt alltså. Det är många, i min ålder är det ju inte många som gillar detta. Det vet jag. Det är många som har gått förbi och sagt att det är fan inte jag målade väggarna. Ja, men flytta då, säger jag. Det kommer till mig. Nej, det lyser upp. Det är bra, säger jag. Det skulle varit mer. Men, varför inte? Det är nutiden. Varför ska jag se vad som hände på 50- och 60-talet när vi hade roligt med puppen och allt sådant som kom? Ja, det var roligt på den tiden, men det är inte den tiden idag. Det är en ny tid. Det är inte vår. Det är som jag brukar säga, det är inte vår tid. Det är bara vår tid. Vi har bara lånat jorden och dem. Så är det ju. Det ska det vara ju. Det är bra på du. Hur är det med? Jag var ju lite anti när han började med det på kåset. Men sen såg jag ju efter han, alltså han är ju superskicklig. Han skulle kunna måla hela min lägenhet. Ja, han är ju superduktig. Och vänlig och rar och skrattar, ja. Så detta gör jag. Han stannar folk och tittar till och ja, hela den biten. Alltså det är ju jättefint. Det kan gärna vara kvar i tid.